Idag ger Finland svar om NATO-medlemskap och allt tyder på ett ja. Samtidigt så fortsätter raketattackerna i den ukrainska staden Odessa. Bland annat så ska flygplatsen och en galleria ha träffats. Ukraina meddelar nu att en 21-årig rysk soldat ska ställas inför rätta för krigsbrott. Det är det första åtalet för krigsbrott i Ukraina efter Rysslands invasion och mannen anklagas för att ha dödat en 62-årig man den 28 februari. Nu vädjar fruarna till två ukrainska militärer till påven om hjälp. Deras män är fast i stålverket i Mariupol och säger att påven är deras sista chans för att kunna rädda deras liv. Alla civila ska däremot vara evakuerade enligt befälhavaren på plats. Ja, välkomna ska ni vara till krigsrapporten där vi ger er senaste nytt om det som händer i Ukraina just nu. Och nu så ska vi prata om Finland och NATO. Vi är med oss Marianne Sundholm, politisk reporter på Svenska Yle. Marianne, berätta för oss, vad kan vi vänta oss idag? Klockan 10 finsk tid kommer både president Sauli Niinistö och statsminister Sanna Marin att meddela sin ståndpunkt om NATO. Och jag menar, allt vi har hört de senaste veckorna, både mellan raderna och också mer eller mindre rakt ut, tyder nog på att de kommer att rekommendera att Finland går med i försvarsalliansen. Det här kommer de att meddela skriftligt klockan 10 alltså. Ryssland har ju varnat Finland för att gå med i NATO. Vad väntar sig Finland för reaktion ifrån Ryssland? Nej, det här hade nog också varit tal om en hel del de senaste veckorna. Vad man kan vänta sig och vara beredd på hybridattacker och så vidare. Men det är klart att diskussionen också har handlat om att vad är reaktionen om man inte går med? Och hittills är ju nog åsikten som har yttrats från både utrikesutskottet till exempel, försvarsutskottet, är att det allra bästa sättet att garantera säkerheten i Finland är ändå att gå med i NATO. Mm. Hur förberedd är man i Finland då på ett eventuellt svar från Ryssland? Det här har vi fått höra förstås, eller fått försäkringen om att vi är förberedda, att det här är någonting som alla medborgare också måste förbereda sig på, att kanske råka ut för, vara noga med vad man möter på internet till exempel, vara noga med vad man delar på sociala medier och så här. Det är nog någonting som har diskuterats, men rent militärt är det nog inte, hade nog inte varit en diskussion om att vi behöver förbereda oss på något sånt. Allt tyder ju på ett ja idag. Vad säger finska folket om att gå med i NATO? De senaste veckan hade gjorts två stora opinionsmätningar, både hos oss på Yle och sen hos den största dagstidningen Helsingin Sanomat, och båda visar på ett alldeles rekordhögt stöd för ett NATO-medlemskap. Alltså vår gallup här på Yle visar att 76% av finländarna stöder ett NATO-medlemskap, så att det här är alldeles otroliga nivåer jämfört med vad det var för några veckor sedan och framförallt med vad det var före kriget i Ukraina. Marianne, vad skulle du säga att det gör för den finska identiteten att faktiskt gå med i NATO? Det här, en del beskriver det ju som slutet på en lång process som började redan för länge sedan när Finland gick med i EU och så här och närmar sig Europa ännu mera på det här sättet, men framförallt så handlar det ju nog om att det säkerhetspolitiska läget har ändrats så radikalt de senaste veckorna, vilket genast har ändrat på både vad folket tycker och vad beslutsfattarna tycker. Vi ser också ett väldigt stort stöd nu hos de allra flesta partierna, och inte ens vänsterförbundet säger absolut nej, utan godkänner att har meddelat att de godkänner en ansökan om regeringen bestämmer sig för det. Igår så undertecknade ju både Sverige och Finland en solidaritetsförklaring med Storbritannien. Hur viktig är den för Finland? Nej, det är klart att det är viktigt att ha garantier för vad som händer nu de närmaste veckorna också och månaderna efter att en ansökan lämnas in. Det här var ju liksom kanske
finalen att Boris Johnson besökte Helsingfors. Vi har ju sett väldigt mycket av de här resorna till olika länder, till USA, till olika länder i Europa. Precis som ni i Sverige också har haft många olika besök för att diskutera säkerhetsfrågor. Så att, nej, det är klart att det är viktigt att ha ett brett stöd och visa också att man har, visa för folk att man har förankrat det här med många länder. Här i Sverige idag så rapporterar alla svenska medier om det här beslutet som väntas nu ifrån Finland. Hur mycket bevakar man från finskt håll processen i Sverige? Hur viktig är den för er? Nej, den är nog jätteviktig och det har ju signalerats väldigt tydligt att det här är en process man vill gå igenom hand i hand med Sverige. Det är ju också förstås väldigt symboliskt att säga att Socialdemokraterna i båda länderna har sina avgörande besked först den här veckan. Sen antas det ju att den officiella ansökan kommer lämnas in i tid innan vår president Sauli Niinistö besöker Sverige på tisdag nästa vecka. Alltså processen är nog väldigt starkt kopplad till den svenska. Som politisk reporter i Finland, Marianne, hur går dina tankar i dessa historiska tider som vi är inne i? Nej, historiskt är ju nog ordet. Det är ju en väldigt stor dag och en dag eller en vecka man kommer att minnas långt efter det här. Framförallt är det fascinerande hur väldigt, väldigt snabbt det vände. Och det beror ju på kriget i Ukraina. Alltså på några veckor ändrades hela inställningen till den östra grannen och vad man behöver för säkerhetsgarantier här och hur vi ska förhålla oss som ett, kanske också som ett enat Europa. Så att här är nog, det är historiskt. Hur kommer Finland att förändras då av att gå med i NATO? Nej, det här talade vi om med några det där kollegor igår, att vad egentligen betydelsen för en vanlig medborgare kanske inte så väldigt stor i vardagen ändå. När man tittar på kartan så är ju Finland, alltså på NATO-medlemskartan så är ju Finland och Sverige en viktig pusselbit där att få med, och här är den här långa gränsen till Ryssland, så att förhoppningarna här är ju att vi utgör en viktig del ändå av NATO-ländernas pusselbit i Europa, men framförallt kanske det handlar nu om att ingjuta en trygghet hos folket, och det är nog det som också har poängterats väldigt mycket i presidentens uttalanden och ministrars uttalanden de senaste veckorna ända sedan kriget bröt ut, att det finns inget militärt hot hos Finland, men att NATO då är det bästa sättet att garantera säkerheten. Stort tack för detta, Marianne Sundholm, alltså från Svenska Yle. Vi här på Aftonbladet kommer naturligtvis att fortsätta ge er senaste nytt, så håll er uppdaterade om vad som händer här under dagen tillsammans med oss. Vi tackar så länge här från studion och säger på återseende.